شالوم شالوم بيتسب إخزابير أملاق سلام تسقانا كريستوس مساكم يوم تانيحكم هيسن قدس فشاملين قدس نوت وستيركا بارمير أنا حكم سلاح الدين مساكم سيم نزبلة أمعال تزخون زبلة أقال زبل بروغرام حيزناينا متينا زلنا دير برودس دي مي برودسم مت الدوغ لغا أودت لوم دما نزمعال تزخون نايوت قال كنكافلينا وإدوس كبي فتا ديل أوف دليفان دو أودت فتنا داغن إيسوس كويتاي لوم نكافلوك قال عبب السرات بفتنا تحالفو زلخوم زبلي وداغنس أود دي god nyhet till er som går igenom prövning. إذا قالك تحاوسكم خيلي. Det här kan vara blandning för er. سب فتنا عند حلف ودو عبب سراتي بهاليختون تخليهم. Ni kanske tänker, ser man det finns god nyhet när någon går igenom prövning. Nej بحكي أبستفلا لينا هيوت فتنا زلخوم إذا قال زنعهم عبب سراتي. Och för alla er som går igenom olika sorters prövning, det här goda nyheten är verkligen för er. سلازي بقبو اندحر سامعكم مني أفتناكم ناي بحق بسرات المساجر المخانق تفلتيكم. Så om ni verkligen håller med och lyssnar på mig idag så kommer ni verkligen det här vara en välsignelse för er. يسوس قويتاي قدامي كورنثوس 10:13 I första Korinthierbrevet kapitel 10 vers 13 سب كتصورو زي كل فتنا أي بتحكمن أملاخ أمونيمو مستي فتناكم متوار ما أنت خد كولوسي موتي يجيرو لكم الله كاب عقمكم نيني وكتفتونو أي حدقكم مني. Det står, ingen annan frestelse har drabbat er än vad människor får möta. Och Gud är trofast, han ska inte låta att ni frestas över er förmåga. واو أبزق على زي نتوم أكبرنا هيوت فتنات الزحلف زلوا سبات عزيز جرم حقتها تصحفوا. Så här finns det väldigt många sanningpunkter för alla de som går igenom prövningar. نزاقال بتخكل اندحر تردينا توما قدس نتبتات انت رخيبنا بحكي كافتنا نخوصنا. Så om vi verkligen förstår dem på rätt och de tar ut de här punkterna som finns där så kommer det göra att vi kommer ut från vår prövning i seger. قداماي كابزقال زي نمبو سب كتصورو زي كل فتنا ساي بتحكموا نيلو. En av de punkterna det står, ingen frestelse än vad andra människor fått möta har drabbat er. بخاله أزراربا أبيوتنا تلا أزمتهم فتنا متوارنا خص عزهرمونا إجزابير أملاخ يقرفون. Så med andra ord, alla frestelser som vi får i våra liv av mörkret så kommer inte de kunna vara övermäktiga oss än att vi inte kan hantera dem. اتخال أين تبدما مسؤول أقربو أملاخ أموني خايلنا. Och andra punkter som är där i ordet det är Gud är trofast. مالت كساب كتصورو زي تقولو خدكورس إجزابير كي يقرفوكم أبتنقرس أموني. Det står, och Gud är trofast att han inte ska låta er att ni frestas över er förmåga. إجزابير أملاخ نمنتاي أمنا فتنانا. Varför är han trofast i vår prövning? سالساي نتبند حركيتكم ريخمو. Om ni går till tredje punkten så kommer ni få se. مستفتناكم متصوارو من انت خدكولوسي موتي إيجيرو لكم ألو. Det står, samtidigt med frestelsen kommer han också att ge en utväg så att ni kan härda ut. واو سلازي أبيوتكم متيوم زلو فتناتات. Så de här frestelser och prövningar som kommit i era liv, تسألأمتيوم كون خيليو. det kan vara fiender som hämtat dem. ولاون بجيجاناتكم متيوم كون خيليو. De kan även ha kommit av misstag som ni gör. بجيجاهم ممتقو تسألأيام تسأيام. Varken om de kommer av er själva eller om fienden. أملاخ جن نفس وقفنا هيوت فتناهم موت معصود ما خجبر أموني. Men det står att Gud är alltid trofast att han gör en dörr för att kunna ta ut er frestelse och prövning. سلازي حجنات فتنا دار أخو ما يتقوعيو. Så var inte ledsen nu när ni ser det frestelsen. أبت فتنا أملاخ أميت أوزلو معصود النعور خبو. Men börja finna och hitta istället den dörren som Gud har lagt i dig prövningen. أبت فتنا موت معصود تجيرو لكم كم زلو جن أمان. Och lita på att det är en dörr som är där som Gud har lagt för er så ni kan komma ut. سلازي نذا أبت فتنا زلو معصود كابت فتنا نلعل نعوم حساب تلامور. Så lär er endast att tänka mer på dörren än det prövning som ni går igenom i. سلازي إجزابير بيت معصود جيرو نابز قتل كبر خمدة ساقركم أمان. Lita på att Gud kommer använda den dörren för att ta er till nästa härlighet. مخنياتو أكد من قد سألاتي ما عدد سرع الليل. Det är därför Guds ord säger, du dukar ett bord framför mina fienders åsyn. سلازي إتماعصو خفت ما عد حدي. Så dörren är en av de rätter som han serverar. سألا أنا فاسابزي حيلكم هالو. Om fienden har blåst för mycket emot er, قديو لكم تبقى ما عدنا يكبرخ أتدالي لكم هالو. var inte oroliga, det är en dukad bord som serveras för er. سألا أبو خلو تبقى لكم يدلو. Om fienden försöker alltid fresta er och pusha er ett hörn, واو دسي ولكم أملاخ دما نعو وسعركم توصلوا نابكالا كبرت أطولو أفدق أميت لكم هالو. så var glada och Gud har förberett en dörr som tar er till nästa härlighet.
أب نفس وكف أب هيوتنا زموتو فتناتات أب نفس وكفهم معصو موتئي تغير لهم الله. Och i vilken en prövning vi möter i vår livstid så har Gud förberett en dörr i alla dessa prövningar. ስለዚህ ዘለኹም ወዝሓልፍ ነገር እዩ Så det ni går igenom nu är något som kommer gå över. ጽባሕ ካሊእ ይኸውን Imorgon kommer det vara något annat. ጽባሕ ክስሕቁሉ ኢኹም Imorgon kommer ni skratta åt det. ክትግረሙሉ ኢኹም Ni kommer bli förundrade. ስለዚ ትዘሐጉስ ብስራት Så det som är goda nyheter. ኣብቲ ኩሉ ፀቢብኩም ዘሎ ፈተና I allt det ni känner er klämda. ማዕጾ ተዋሂብኩም ኣሎ Ni har fått en dörr. ህዝቢ እስራኤል Israels folket. ብድሕሪቶም ሰራዊት ግብፂ መፂኦም Bakom dem så fanns egyptiska härskare. ብቅድሚኦም ድማ ባሕሪ ኤርትራ ከልኪልዎም Och framför dem var det Röda havet som hindrade. ነገር ግን ኣብዚ ፀበባ ምእታዎም Mitt i det här klämda situationen. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዝኸፈተሎም ማዕጾ Den dörren som Gud öppnade för dem. ንዕኦም ንፀላእቶም ናይ መጨረሻ ዝፈላለየ ነይሩ Det var en som kunde skilja dem och deras fiender för alltid. ንዕኦም ናብ ካልእ ክብሪ ዘሳግር För dem, det tog dem till nästa härlighet. ንፀላእቶም ግን ፈጢሙ ዘጥፍእ Men för deras fiender, något som förstörde dem. ባሕሪ ኤርትራ ክልተ ተኸፊቱ Röda havet öppnade sitt två. ኣብ ግዜ መከራና እግዚኣብሔር ድበና ማዕጹ I vår prövning sist den dörr som Gud ger oss. ካብዚ ሓሰብናዮም ንላዕሊ ክኾን ናኽእሉ እዮም De kan vara mer än vad vi hade tänkt oss. ግን ቶም ማዕጹ Men de dörrarna, ንዓና ከውፅና እዮም de är för att ta ut oss. ነቲ ዝኽተለና ዝነበረ ናይ ጸልማት ኣሰራርሓ ግን ከጥፍዎ እዮም Men det är också tillgängligt för att förstöra de fiender som har försökt förstöra för oss. ስለዚ ካብ ዓቕምኹም ንላዕሊ ክትፍተኑ ኣይሓድገኩምን እዩ Och det är därför han är trofast att han inte låter er frestas över er förmåga. ካብ ንፈተናኹም ንኣምላኹም Så mer än er frestelse, lita på Gud. ሻሎም ንስኹም ብሩኻትን ብሉፃትን እዮም Guds frid, ni är värdefulla och segrade.